Tjena, Otto här igen. Det är dags att prata SmartEye som har rapporterat Q1. Men innan vi kör igång, klicka in på hemsidan, anmäl dig till nyhetsbrevet. Sen kan du gå in på portföljsidan där SmartEye har en egen dedikerad sida. Ja, ni som har lyssnat förut känner igen formatet. Jag tänkte titta på tillväxten. Jag tänker titta på burn rate. Den är högrelevant utifrån att vi har en tillväxt som ska vara lönsam men vi fortfarande har negativt kassaflöde. Vi vet alla att DMS-regulatoriska träder i kraft här i sommar, så vi ska sätta också siffrorna i relation till det och vad vi därmed kan förvänta oss framåt. Sen handlar det väldigt mycket om framtidens nästa. DMS är ju avgjort i Europa. Det är inte avgjort i resten av världen utifrån nya regulatoriska förändringar. Och sen har vi ju nya intäktsströmmar som kommer från merförsäljning genom övervakning av kupén. Och det ska vi prata lite mer om. Sen vad säger marknaden? Vi har uppdragsanalytiker, analyshus som tittar på bolaget. Och då ska vi titta lite grann på vad de tror och säger. Och sen har vi ett börsvärde att relatera till utifrån hur jag tänker kring rimlig värdering och framtidskurs och så vidare. Så vi kör väl igång. Viktigt att komma ihåg är att jag ger inga som helst rekommendationer. Du måste själv vara påläst i de bolag du investerar i. Så läs på, läs på. Om det är så att du gillar mina analyser som komplement till dina egna eller till uppdragsanalyser, skicka då gärna ett bidrag som motiverar det mig till att fortsätta tänka högt. Ja, tittar vi på tillväxten så blev det 40% mot förra året. 126,5 mot 90 miljoner. Kanske mer relevant att jämföra med Q4 som var 122,3 miljoner. Och tittar vi på vd-orden så pratar vd Martin Krantz om 51% organisk tillväxt. Främst drivet av Automotive som växte 122%, där royalties växte med över 200%. Och sen hade Bay Behavior Research däremot ett lite tuffare kvartal, även om man fortfarande har positivt kassaflöde där. Så det är Automotive-verksamheten som fortfarande inte har positivt kassaflöde, vilket vi ska återkomma till då. Jag gillar att zooma ut lite grann. Tittar man i den här grafen så ser vi i de blåa staplarna omsättningen per kvartal över tid ända sedan 2018. De gula staplarna är kassan. Bolaget har ju tagit in pengar genom nyemissioner vid flertalet tillfällen. Nu har man gått in i skuldsättning, belåning, därför att man anser sig vara så nära positivt kassaflöde att man inte behöver göra mer utspädning. Och då behöver vi ju ha lite vaksamt öga kring just det. Men låt oss bottna den här tillväxten då, om den var god nog eller inte. Och då har jag tagit fram den här bilden som visar hur många design wins som är i produktion. Hur många som förväntas gå i produktion och hur många design wins man då totalt har vunnit. Och så kopplar jag det till Automotive Revenue. Automotive Revenue innehåller ju inte bara då licensintäkter från bilarna utan också projektintäkter inför lanserandet av en bil när tekniken ska integreras. Men det som är intressant att se här är att vi har ju då sedan Q1 2024 gått från 50 bilmodeller i produktion till nu efter Q1 140 bilmodeller i produktion. Och så ser vi att den här Automotive Revenue-kurvan, den har följt den här trendkurvan rätt väl i relation till hur många bilmodeller som har gått i produktion. Men det vi också ser är att den trendkurvan är bruten till en mer positiv utveckling. Därför att Automotive Revenue växer nu betydligt snabbare än antalet bilar som är satta i produktion. Och det betyder ju troligtvis att man har tekniken i bilar som säljer till betydligt större volymer. Och det Martin Krantz säger i klippet i samband med rapportpresentationen, det är ju också att man förväntar sig tillväxt på de här 140 bilmodellerna som redan är i produktion. För de har inte långt ifrån peakat i sin försäljningsvolym ännu. Så då kommer det att komma ytterligare tillväxt från dem. Samtidigt som vi har 217 bilmodeller kvar som ska gå i produktion. Och det här är ju lite intressant, för det här är också första gången som bolaget pratar om vilka bilmodeller som har lämnat produktion. Det vill säga tidigt i resan, så när man sålde till de första, bland annat BMWs premiummodeller, så har ju andra
aktörer i branschen, konkurrenter, vunnit affärer och så tappar man affärer. Och tidigare så har man inte varit så tydliga med hur mycket som framåt då kan räknas med i de här design wins. Utan nu får vi också veta hur många som är avslutade. Och det kan ju vara sunt utifrån vad bilindustrin står, där det här är enorma utmaningar runt om i världen. Och då behöver vi också förstå om alla bilmodeller blir av. Så det här är ju välkommet tycker jag, att man börjar påvisa hur mycket som faktiskt kommer att gå i produktion och var man inte längre har en affär. Och då är det alltså 217 bilmodeller kvar, och då kan man ju bara rent matematiskt här så kan man börja göra en rad antaganden. Men det är svårt utan att veta exakt vilka OEM och biltillverkare man har vunnit och vilka volymer de bilarna kommer med. För olika bilmodeller säljer givetvis i väldigt olika volymer. Men är det här en förväntan? Ja, så länge kurvan ser ut så här så känns det ju väldigt positivt. När vi får 82 miljoner från Automotive och vi vet att det är betydligt fler bilmodeller som ska gå i produktion. Så bara genom att titta på grafiken så förstår man att det finns betydligt mer att hämta härifrån. Och i den här grafiken blir det kanske än mer tydligt hur bolaget har växt på rullande 12 månader då. Rullande årsbasis. Så ser vi att tillväxten har varit stark. Och utifrån vad vi kan förvänta oss framåt så borde den trenden fortsätta. Och vi ser att vi efter en platå här under 2024 in i 2025 och nu in i 2026 börjar få ordentlig fart igen på omsättningen på årsbasis. Så att sätta en tumme upp för tillväxt är ju inte så svårt utifrån ett väldigt fint Q1 med goda utsikter framåt. Men låt oss titta på det här med burn rate. Den här verksamheten kostar pengar, och vilka ögon behöver man ha på just det då? Låt oss börja med att titta på operationellt kassaflöde. Det här är ju andra kvartalet som bolaget faktiskt påvisar positivt operationellt kassaflöde, om än litet. Så är bolaget då kassaflödespositivt? Nej, det är det ju inte, eftersom man också investerar en massa i framtida förmågor i det här bolaget. Och det är här bilden blir lite mer oroväckande. Eftersom bolaget då kommer med en investeringsmassa som skapar en burn rate här på hela 32 miljoner. Varför skulle det vara oroväckande? Ja, det är oroväckande utifrån att vi hade 33 miljoner i Q4 och vi har en mycket bättre marginalstruktur i Q1-affären utifrån Automotive licensrevenue som kommer med nära 100% marginal. Och då blir i alla fall jag nyfiken på varför vi inte går under 30 miljoner här i total burn rate för Q1. Så vad är det vi behöver gräva djupare i för att förstå om det finns något att oroa sig för? Ja, min oro späds på ytterligare av när jag tittar på kundfordringarna som var 77 miljoner vid utgången av 2025 och nu vid utgången av Q1 så var de nere på 52 miljoner. Det har alltså kommit in pengar från kundfordringar som borde stärka kassan nettomässigt. Men burn rate ser ju därmed hög ut. Så vad är det vi behöver gräva i och förstå bättre? Ja, för att förstå det här bättre bör man faktiskt lyssna på presentationen från bolaget. Och där CFO:n förklarar de här KPI-erna kopplat till balansräkningen. Och då kommer vissa förklaringar. Vi ser bland annat hur mycket Cytic-förvärvet har påverkat de här 5,6 miljonerna. Men vad jag inte tycker kanske framgår med all tydlighet är den här change of working capital-förändringen. Så att jag är fortfarande inte riktigt nöjd med förklaringen. Och det jag vill bottna är de här övriga kortsiktiga omsättningstillgångarna på minus nästan 34 miljoner. Det ser ut som att pengar här binds i förbetalda kostnader eller upplupna intäkter. Och det här kan ju innebära två saker. Det ena är att SmartEye har redovisat intäkter som ännu inte har fakturerats eller betalats. Så det kan vara royalties eller automotive license revenue där man anser sig ha tjänat in pengarna men man inte har fakturerat eller betalningen kommer då senare. Men ändå inte är en kundfordran. Och sen har vi förbetalda kostnader
Det vill säga att Smart Eye har betalat kostnader i förväg som skulle avse kommande perioder. Det kan vara licenser, försäkringar, hyror, systemkostnader och andra producerade kostnader. Det här behöver vi söka svar på eftersom det sticker ut. Ja, vi får faktiskt gå till frågestunden efter rapportpresentationen för att få svaret. Jag tycker du ska titta på klippet i sin helhet från Redeye. Jag har här klippt ut frågan och svaret för jag tycker att det är högrelevant. Question for you. Can you, I mean, when you're in such a high ramp-up phase now in the automotive business, I mean, how does that affect your cash flow? And can you maybe refresh us on your cash conversion cycle a bit? Yeah, I think if we start with the license revenue or royalty revenues that we had in Q4, we can say that these usually, we have said that is invoiced and paid in Q1. In this quarter, actually, there was 1/3 that actually went over to April. So then we can see that there is a little bit of a delay, and therefore you can also see in the graph here that we have -8 on the change in working capital. So that affecting, we thought that if we had those in Q1, it we have had a better cash position. So, but now continue with these volumes that have been reported in Q1. These are now invoiced, and we expect most of that to come in Q2. And then, of course, maybe one part in Q3. So normally it's like the volumes, the license revenue you report in one quarter often gets paid in the next quarter. That's correct. Yeah. So we have the license reports in end of April, beginning of May, and then we do the invoicing. And usually they could pay within, say, 60 days, but sometimes, it take a few days more. And then, yeah. Perfect. Thank you for the refresh. Ja, men det här var ju positivt. Det här betyder ju att vi har mer pengar på väg in. Det är en fördröjningseffekt helt enkelt som man inte kunde lyfta in i kundfordringar. Och det betyder ju också att Q2 och Q3 kan bli väldigt starkt. Om vi fortsätter tillväxten med högmarginals licensintäkter så ser det ju väldigt lovande ut. Men underbetyg till bolaget som inte förklarar det här bättre, tycker jag. Ja, det är alldeles tydligt i rapportpresentationen att nu drivs tillväxten av den europeiska lagstiftningen som träder i kraft från juli då alla nya bilar som säljs måste ha tekniken och där Smart Eye har vunnit minst 40% marknadsandel. Så det är stora volymer som snabbt ska ut med den här tekniken som ger de här licensintäkterna. Samtidigt så säger vd:n att även om det regulatoriska inte är lika fördelaktigt i resten av världen så är det så att det är på gång. Kommer regulatoriska förändringar i andra länder, även i Asien och förhoppningsvis också Nordamerika över tid. Och där har man ju också redan en affär etablerad. Så att, lyssna på klippet, men det jag hör vd Martin Krantz säga är att det är fortfarande bara i början av en resa där det här blir lika mycket standard som bilbälten och airbags. Och att det här är ett bolag som är positionerat för det. Så det ser ju lovande ut om bolaget nu kan gå in i positivt kassaflöde under året och fortfarande har en enorm marknad. Vi pratar över 90 miljoner fordon på årsbasis, varav det är liksom en liten del av det som säljs i Europa. Så den globala marknaden är stor och Smart Eye är ett globalt bolag. Så att här finns det potential uppenbarligen. Det går ju inte att göra annat än en tumme upp för den regulatoriska förändringen eftersom det driver den här tillväxten. Det som har skapat tveksamhet kring det här bolaget är ju att förändringen kommer så pass sent. Det vill säga biltillverkarna har valt att aktivera den här funktionen ganska nära in på lagstiftningen. Och det har väl gjort att många tvivlar på huruvida det här kommer att ske eller inte och vad det faktiskt innebär i intäkter. Nu ser det ut att hända. Och varför är det så då? Ja, men jag tänker själva när ni kör bil och bilen nu ska börja varna på ett sätt den inte har gjort tidigare. Det kan ju faktiskt påverka körupplevelsen. Du håller inte i ratten som du borde. Du tittar på någonting annat när du kör. Och det gäller ju att den här tekniken är så pass väl utförd i upplevelsen att du som bilförare är hjälpt av den men inte störs av den. Så jag kan tänka mig att när det är regulatoriskt drivet och inte helt
uppenbart att det skapar kundvärde i alla situationer, så har man väntat in i det sista för att verkligen se till att det här blir en bra upplevelse. För man vill inte tappa marknadsandelar till någon som gör det här bättre. Det är min tanke kring det. Nästa område är ju att det stannar ju inte vid att övervaka föraren. Hela kupén ska övervakas. Och vad drivs det av? Det drivs också av regulatoriska krav som kommer i framtiden. Och vi har pratat Euro NCAP för att en bil ska få 5 stjärnor i tester och så vidare, vilket är jätteviktigt för att positionera en bil. Så behöver man kunna upptäcka kvarglömda barn, djur i baksätet och så vidare. Och det driver också en teknikutveckling för hur kupén ska övervakas. När jag var i Japan och träffade SmartEye på en monter, då var svaret där att DMS-affären är relativt avgjord i många marknader. Även om det finns potential kvar där det inte ännu är reglerat, så är det så att många biltillverkare ändå har valt sin leverantör för DMS eftersom Europa har drivit det regulatoriska. Och när tekniken väl ska implementeras på alla marknader så finns det ju en liten anledning att byta leverantör om det fungerar väl. Men däremot så är den här marknaden kring att övervaka hela kupén, den är fortfarande inte, den är omogen fortfarande. Och att svaret jag fick då var att OEM-erna, biltillverkarna, fortfarande bestämmer sig för vilken som är rätt teknik. Och vad menas med det? Jo, men du kan göra det här med kamera, du kan också göra det med radar, du kan göra det med alternativa teknologier eller en kombination av teknologier. Och det kommer bli väldigt intressant nu att se framåt vilka blir vinnarna i de upphandlingarna. Jag bevakar ju både SmartEye och Acconeer som är 2 portföljbolag jag tror på, där Acconeer har till exempel en QP-radar. Och SmartEye har då kameran som ska kunna bevaka det här, och vilket även konkurrenter till SmartEye har. Så det blir väldigt intressant att se vilka spelare som vinner upphandlingarna inom det här och vilken kombination av tekniker det kommer att vara. Det finns bilmodeller ute som faktiskt redan kombinerar kameraövervakning med radarövervakning, så det kan faktiskt vara så att flera teknologier blir vinnande i det här. Men det kommer vi se i upphandlingarna, och det bolaget också säger i rapportprestationen är att de sitter i rekordmånga upphandlingar. Och fördelen då med att redan ha vunnit DMS-affären är att du kan bygga vidare på det. För du har redan en relation till biltillverkaren och du kan påvisa att den här funktionaliteten med kameran, den går också att övervaka hela kupén med. Och då minskar säkert integrationskostnaderna och det blir en extra intäkt för SmartEye. Sen har vi andra funktioner. Vi har förvärvet av Cytic och drogpåverkan, alkoholpåverkan som också blir en extra funktionalitet som bolaget kan differentiera sig med. Vi har iris-igenkänning för betalningar och så vidare. Så bolaget bygger en palett av förmågor även för framtiden. Och det är det här som vi måste bevaka, så att nu vet vi att DMS-intäkterna kommer, men hur säkerställer SmartEye att de är långsiktigt relevanta? Och det är det min bevakning kommer handla om. För det är en sak att investera i ett bra läge för att ta hem stora delar av den här uppvärderingen som kommer, förhoppningsvis, troligtvis, som vi redan har sett delar av. Men också att bolaget behåller sin relevans över tid. Och det är det jag kommer bevaka som aktieägare i SmartEye. För man ska inte vara för bias i sina investeringar. Utan man måste förstå när det kanske är dags att eventuellt ta hem vinst. Eller att se att nej, men det här ser faktiskt ut att vara ett bolag som positionerar sig även för framtiden. Så det här ska vi ha ögonen på. Och jag har ögonen på det. Och jag följer det noga. Av totalt 372 designwins så är det 15 då som inte längre är i spel. Men det är 12 som har vunnits med interior sensing. Det är fortfarande en liten andel. Och sen har man 2 som är vunna med alkoholdetektering. Så det här visar ju att bolaget är väldigt tidigt i design wins när det gäller de här framtida förmågorna. Så det är ju svårt att ge något annat än en gul tumme för att man har börjat vinna affärer, men vi har definitivt inte sett hur bekräftad den affären är och blir över tid. Vad säger du analytikerna? Redeye är som sagt uppdragsanalytiker och de ställer sig fortsatt positiva till caset. Och egentligen så säger de väl att det har stärkts ytterligare. Du kan klicka in på Redeye och se vad de säger. De har en base value med en riktkurs på 120 kronor. Och deras estimat då är för omsättningen under
26. Den är ju på hela 745 miljoner. Då går vi alltså från 403 miljoner i 2025 till 745 miljoner i år. Med högmarginala licensintäkter. Vilket också då ska driva lönsamheten. För det ser man också på den här ebitda då, som går från 4,7 till beräknat 271 miljoner. Så det är en signifikant upprampning när det gäller lönsamhet. Så att titta in där, uppenbarligen positivt. Carnegie bevakar också för sina kunders räkning och de sänkte sin riktkurs precis innan rapport för att sen höja den igen. Och den ligger nu på 108 kronor. Ja, det blir en tumme upp då på de externa ögonen som ser ut att vara positivt inställda, de också. Och det med riktkurs och så vidare leder oss in på mina egna tankar kring värdering. Då vill jag åter påminna om att det är jag som tänker högt. Jag ger inga riktkurser, jag pratar om framtidskurser för att det inte ska signalera en rekommendation och det är för egen räkning. Men jag tänker dela hur jag tänker och hur jag räknar lite grann och så får du hänga med på det. Men gör din egen analys, det är min uppmaning. Ja, mina bubbeldiagram, det är hjärta och hjärna i hur jag relaterar till riskjusterad avkastning i en högriskmiljö. Det jag gör är att jag ritar in rörelseresultatet över tid och sätter det i relation till börsvärde. Och så följer jag utvecklingen och det jag vill är givetvis att rörelseresultatet ska röra sig åt höger, det vill säga att det ska öka eller förbättras över tid. Och så vill jag titta då om bolaget är i relation till andra bolag i liknande läge rimligt högt eller lågt värderat. Och den här modellen följer jag ganska slaviskt och det jag också har sagt under de här åren med SmartEye är att så länge vi har negativt rörelseresultat eller negativt kassaflöde då kommer det vara en volatil resa. Vill säga, och då kallar jag det för hypezonen. Ett bolag som uppvärderas innan man har visat finansiell prestation, även om man växer, kommer marknaden att ha svårt att värdera och därmed så kommer det gå väldigt mycket upp och ner här. Jag pratar ofta om min liknelse med att ta fel fot i Gröna Lundtrappan. Det kan bli väldigt dyrt om man går in på hög nivå och känner att det blir osäkerhet. Så jag har alltid manat till försiktighet. Jag har själv gått in runt 44 kronor från början och fyllt på låga kursnivåer. Och sen vänta ut den här uppvärderingen. Så min oro har väl inte varit där överhuvudtaget för er som har följt. Har sett att jag kontinuerligt har kommunicerat på det sättet. Men det vi ser nu också är att ur ett ebitda-perspektiv så flyttar vi oss signifikant åt höger och vi gör det snabbt. Och när vi flyttar oss åt höger utan uppvärdering, då det är ju bästa tänkbara läge i mina ögon. För till slut så kommer den här bubblan att lyfta. Nu har den lyft efter rapport. Så att vi har en högre värdering än vad vi har haft på länge. Vi har fortfarande inte nått varken Carnegies eller Redeyes riktkurser och vi har varit högre värderade historiskt. Men det jag också har gjort är att jag har tittat på värdet av framtida design wins och gjort mina egna estimat på vad vi skulle kunna landa. Och jag har inte reviderat min framtidskurs överhuvudtaget i de här åren. Det jag snarare har reviderat är att när bolaget har tagit nya design wins så har jag inte räknat in den fulla effekten av dem. Eftersom jag själv har tänkt att det är absolut orimligt att bolaget inte förlorar design wins eller att också att utifrån hur bilindustrin har utvecklats så kommer inte alla bilmodeller att bli av. Men det är ju antalet fordon som är relevant, det vill säga att om en bilmodell inte blir av så är det ju fortfarande så att DMSen ska sitta i de bilmodeller som säljs. Och försäljningsvolymen är mer relevant än designwinsen i sig. Och att bolaget då har bilar som går i högvolymproduktion även om andra bilmodeller läggs ner. Det är den matematiken man måste ha lite koll på. Men det har gjort att nu jag ligger jättenära Redeye senare. De har ju hållit på och justerat upp och ner här under tidens gång. Men vi är jättenära varann i 2027 förväntningarna på lönsamhet. Och därmed så behöver inte jag röra min modell. Sen det här gula området som följer efter de här 480 miljonerna ebitda som jag förväntar mig 2027. Det är uppsidan på det här interior sensing och de här andra funktionerna som vi pratade om tidigare med irissigenkänning och intoxination med alkoholupptäckt. Det gör att vi har en potentiell ytterligare uppsida. Och sen får man ju se vilken multipel marknaden väljer att lägga på det här bolaget.
Detsamma om man skulle lägga en multipel 12, vilket är ganska modest för ett bolag som växer så här snabbt. Då skulle vi 2027 kunna ha motiverat en framtidskurs på 152 kronor. Och jag skulle vilja tycka att vi skulle kunna ha en multipel 18, vilket skulle motivera en ännu högre kurs. Och sen finns det de som tycker att ännu högre multiplar är motiverat. Men jag tycker att det hänger på om den här gula området infrias eller inte. Är det här en dagslända som ska leverera på DMS, eller är det här ett bolag som är kvar för att stanna? Och då kan vi få helt andra multiplar. Men där är vi inte än. Men för min del så känns det här väldigt tryggt. Jag har gått in lågt med ett lågt gav. Jag har haft uthållighet genom mina analyser. Och jag tycker att det ser lovande ut. Om det är något år man ska investera, känner jag för mig själv, så är det väl det här året. Så att utifrån vad bolaget signalerar så ser vi ut att flytta den här bollen väldigt, väldigt snabbt åt höger. Och det rimmar ju ganska väl då med riktkurserna från Carnegie och Redeye och min egen tanke om framtidskurs. Så jag sitter nöjd och belåten och inväntar nästa rapport. Samtidigt som jag hela tiden följer utvecklingen om det här gula området kan bli grönt. Då, för det är liksom bekräftade intäkter i min värld. Och det gula är potentiell uppsida. Då. Så vi får se hur långt åt höger den här bollen faktiskt kommer att flytta sig. Så tänker jag. Ja, så det blir en tumme upp i mina tankar kring börsvärde. Eftersom vi har en, vad jag tycker, rimlig värdering. Och att vi med stor sannolikhet utifrån de rapporter som kommer får en bekräftad affär. Vilket ska leda oss mot min tänkta framtidskurs. Sen får vi återkomma till hur den behöver revideras utifrån om bolaget vinner upphandlingar för interior sensing. Där är vi. Ja, det var allt för idag. Det finns saker jag inte har pratat om. Ett incitamentsprogrammet interna och årsredovisningen och beslut från stämman som röstade ner ett incitamentsprogram hade varit väldigt intressant att ta del av. Det tänker jag spara lite grann till ett annat klipp tillsammans med då andra och nya spaningar. Cytic behöver vi också bottna och se om den här polisaffären, kan man väl kalla den för, med 2 Säpo-agenter som bygger bolag och cashar in men fortsätter resan och har stängt en jätteaffär här med europeisk polismyndighet. Det är ju ytterligare spännande saker som vi ska ha ögonen på. Så det är egentligen bara saker som stärker caset, och jag tycker väl att om det finns aktieägare som har varit lite uppmärksamma på incitamentsprogrammen är också bra, så att det inte blir för stor utspädning och gratis pengar på någonting som redan är bekräftat. Så att det är saker jag gärna återkommer till, men vi kan inte trycka in allt på samma gång. Det blir för mycket att smälta, utan nu ser vi fram emot nästa rapport och så återkommer jag med fler rapporteringar innan dess. Ha det så bra. Hej!